Det handlar om en hemmafru, Antonietta, som är hemma. Hela hennes familj är ute och tittar på paraden när Hitler kommer för att besöka Mussolini 1938. Hennes burfågel flyger iväg. Hamnar hos en granne som hon aldrig har träffat förut, Gabriele. De är diametralt motsatta. Hon har kanske väldigt mycket fördomar om en sån person som han. Och han om henne. Det är deras möte som den här föreställningen handlar om. En gång, det var flera år sedan nu. Vi träffades på tumman hand. Antonietta är en kvinna som inte får någon som helst bekräftelse, kan man säga. Hon går hemma, städar, tvättar, tar hand om de sex barnen. Så när hon möter Gabriele så möter hon en människa som ser henne och som pratar med henne på ett riktigt sätt. Liksom. Och de möts i sin ensamhet båda två och fattar tycke för varandra på ett mänskligt plan. Fast de lever i kanske helt skilda världar så finner de en gemensam punkt att bli sedd och få känna värme, medmänsklighet. Musiken tar någon form av avstamp i italiensk schlager från den här 30-talstiden och lite avstickare med lite mer sångliga ballader och lite klassisk musikalmusik skulle man kunna tänka sig också. Och för dem av oss som har gjort ett annat val, lärt oss leva trots alla svån och elakt tal. Jag hoppas att publiken känner vad det kan innebära att möta en människa som man kanske har stora fördomar om eller tankar om. Att faktiskt bli lite omskakad och känna att det är verkligen värt det. Att lära känna människor som man kanske inte alls tror att man har någonting gemensamt med. Säkert bara ni vill. Gör ni nära av mig, är mitt album naiv. Ska jag gå så säg bara till. Jag förstår inte. Där bland lakanen såg jag ögonen som brann. Men ni misstar er, jag är ingen sådan man.